Jaha, hej och välkomna till den sista kanaluppdateringen som görs på den här kanalen. Och det handlar ju förstås då om att det är dags för mig att avsluta den här kanalen helt enkelt. Nu är det oktober 2017 och de 5 åren är till ända. Så medan jag nu plockar fram lite härdad lera till Nya Umeå, för det behöver den, så ska jag ta lite snabbt bara avrunda helt enkelt. Tyvärr fick jag inte igång webcamen. Jag vet inte varför den har fungerat, men det var något. Det är något problem med den i alla fall. Vilket du måste ju lösas ifall jag vill köra någon stream nu och då. Det blir alltså inga mer serier på min kanal. Det kan bli någon enstaka video här och var, det vet man inte. Men några fler serier startar jag inte. De 2 sista, det blir alltså Nya Umeå och Perstorp. Det är de 2 sista. Och ja, just det. Vloggarna här då som talar om att nu är det kört. Jag vill tacka för allt stöd och alla trevliga kommentarer under alla dessa år. Det har varit roligt. Mycket av det har varit mycket roligt. Och det är lite svårt att bara sluta. Men Skoffert sa det. Det där kommer du aldrig lyckas med. Men det är klart. Jag har ju ett skäl som han inte brukar ha. Så medan vi väntar på att herr Skoffert ska göra sina videos, så kan vi bara konstatera att nu är jag färdig. Det är väl det. Några enstaka videos, ja, det kan ju dyka upp, därför att vi har ju fortfarande OMSI2 kvar som måste bli färdigt. Där håller jag ju fortfarande på och bygger. Vad jag annars hade tänkt att göra helt enkelt nu när jag inte behöver sitta och hitta på videos varje vecka, det är att, jag vet inte, spela mer spel kanske. Bland annat så kommer jag att starta upp gamla rollspelsgruppen igen. Vi har kört Dungeons and Dragons Second Edition för länge. Nu har vi skaffat jag har skaffat böckerna till 5th Edition. Så nu ska vi köra 5:an. Och det verkar som grabbarna i Molokons gäng är på hugget. Vi har lite diskussioner om reglerna bara. Det är som vanligt. Jag kommer eventuellt att streama någon gång ibland. Återigen hänger det så förjordat mycket på mina arbetstider. Och jag håller ju fortfarande på att försöka byta jobb, vilket ju inte heller är det lättaste förstås. Jag kommer dock att fortsätta att titta på YouTube-videos. Det kommer jag inte att sluta med. Och jag kommer inte heller att sluta kommentera. För det tycker jag också är både roligt och viktigt. Nu går solen ner, så då vet vi vad vi ska göra. Den är här borta. Lilla sängen. Så att vi kommer att finnas, och det betyder att vi ses väl där ute i internetlandet. Tack för allt och hej då.